Jag heter Anna Stowe och jobbar som konservator på Världskulturmuseerna. Vi har haft problem med föremål som vandrar på glashyllorna i utställningsmonter när besökarna rör sig i utställningsrum. Och jag har försökt hitta ett sätt att förhindra den här vandringen. Jag har undersökt om man kan använda fästmassa eller gel för att förhindra att föremål flyter på sig på glashyllorna. Eftersom man måste applicera direkt på föremålet var jag tvungen att först undersöka om det lämnar spår på föremålet. Den här typen av produkten benämns på olika sätt. Museum gel, museum putty eller museum wax. Och jag har två olika sorter här. Frågan är om det finns risk att ämne från produkten kan vandra in i föremålet och orsaka fläckor och på sikt kemisk nedbrytning. För att undersöka produkten har jag genomfört en terrakottatest och jag kommer nu att visa hur det går till. Jag har köpt terrakottakrukor för att genomföra provet på. Och jag valde dem i med att de är oglaserade och då kan det jämföras med ett känsligt museiföremål. Först ska vi applicera gelen efter produktens anvisningen. Man tar en liten boll, sätter det på kanten av föremålet, vänder upp och ner och sätter undersidan på den ytan som den ska stå på. Tanken är att låta detta stå i 48 timmar och sedan se efter vad som har hänt. För att spara tid har jag förberett två krukor för två dagar sedan. Vi kommer att lyfta dem från hyllan och kolla om produkten har påverkat ytan. Vi vrider föremålet för att lossna den från hyllan och vända upp och ner. Här ser vi att det har hänt en hel del. Dels ser vi att fett från gelen har sugits in i terrakotten. Om man tittar närmare ser vi att liten av gelen har fastnat på ytan. Det blir svårt att rengöra och rengöringsprocessen är en riskfaktor. Det kan skada föremålet. Jag har även testat produkten på föremål som jag har köpt i en second hand butik för att testa produkten på glaserad yta och glas. Och på glaset då kan man också här ana spår av fett från produkten. Utifrån det här test kan vi konstatera att de produkterna som vi har testat inte lämpar sig för användning på museiföremål. Jag vill lägga till att undersökningen ska inte utföras på riktigt museiföremål. Det här testet visar inte om produkten emitterar skadliga gaser. För att ta reda på detta behöver man göra andra undersökningar, till exempel ODI-test.